Rashidi. Zach Murphy winning ball. Ja, där drar han på sig ett. Han har gjort mål var 20:e minut i den här matchen faktiskt, Sandvik. Inspelet mindre bra, Gurfy då. Ja, rutinerat av kaptenen i Sollentuna. Pappa. Rashidi. Till Gabriel Oni. Karlslund och stänger av backlinjen så att de inte kan rulla högt upp och tvinga fram ett breaks på det första och andra halvlek. Spelaren kan få en vätskepaus. Här är Badke som faller, får ingen frispark, i alla fall inte i ett första läge. Behåller också bollen här Badke. En av två spelare i Sylvia som har gjort 7 mål. Hamnar ändå hos Samuel Naivo. Nej, förlåt, den hamnar hos Monga Simba som utmanar. Och kanske Boden kan komma i en omställning här då. Det är ju starta Boden nu balans. Leo Englund fixar fram en hörna. Tajta för Zach Murphy, men hinner ändå först på den. Framförallt Jesus Ibarra i en mer offensiv position. Boden inkast blir utav det där. Om vi fortsätter på temat snygga mål i den här matchen. Mindre här från Bodens sida, då kommer Söderberg. Söderberg chansen för 4-0, träffar täcken. Ny månad i Boden. Han är uttagen till Bermudas landslag. Bland ska vi se här. Boden kastar iväg bollen lite för tidigt. Lite för snabbt.